Hallå där! Välkommen till Aktieanalytiken. Jag vet ju inte varför just du tittar på mina videos. Det kan ju vara en massa olika orsaker. Du kanske vill ha inspiration till dina egna aktieaffärer. Du kanske vill höra mig analysera aktier. Du kanske bara tycker att jag är en helt galen investerare som tar alldeles för höga risker, men ändå tycker det är spännande att se hur det går för mig och sådär. Oavsett så vill jag alltså en grundbult på den här kanalen är att jag är öppen med mina investeringar och håller liksom ingenting hemligt på något sätt, utan är helt öppen. Jag tycker det är en stor poäng. Jag tycker det är väldigt trevligt att vara helt öppen och ärlig på alla sätt och vis och prata om både vinster och förluster och allting som händer helt enkelt. Och en del av det är att försöka ge dig som tittar en korrekt bild av hur min investeringssituation ser ut. Och jag har ju valt att prata om en portfölj på den här kanalen. Och det är av anledningen att det annars skulle bli oerhört rörigt att prata om olika portföljer samtidigt. Speciellt om med tanke på att jag har olika strategier för mina olika portföljer. Jag har ju dock ändå nämnt att jag har olika portföljer, och det gör jag för att jag vill ge bilden av att jag just har det. För att du som tittar inte ska få intrycket av att jag enbart har den portföljen som jag sitter här och snackar om. Huvudportföljen som jag kallar den, som jag pratar om här på kanalen, är min största portfölj. Det är min viktigaste portfölj, det är den som jag lägger mest tid och energi på, det är den som jag brinner för. Extra. Men jag har ändå andra portföljer. Och jag har även saker utanför de här sex portföljerna. Så att jag tänkte med den här videon försöka ge en så komplett bild som möjligt. För att du ska kunna förstå hur min situation ser ut och varför jag tar de riskerna jag tar. För att... Om jag säger så här, den här portföljen som jag pratar om här, det är den portföljen som jag tar högst risk med. Och om du som tittare uppfattar att jag enbart har den här portföljen, så får du inte den korrekta bilden av mitt totala risktagande. Utan då får du antagligen bilden av att jag tar en större risk än vad jag faktiskt gör. Därmed inte sagt att jag inte tar hög risk, för det tycker jag ändå att jag gör, men inte så hög risk ändå. Så jag tänkte, jag går igenom bara oerhört kort de sex portföljerna som jag har, och sen så efter det så ska jag även prata om annat som jag har utöver de här sex portföljerna. Jag återkommer till det. Som jag sa här, huvudportföljen. Det är den som jag lägger mest tid och energi på. Det är den som jag pratar om här på kanalen. Det är den som är störst. Men en annan portfölj som nästan är lika stor, det är den som jag kallar för min privata, breda aktieportfölj. Den innehåller 30-tal olika aktier och har en helt annan strategi. Där är det bredden som gäller och mer långsiktigt fokus. Jag pillar inte så mycket med de aktierna. Till skillnad från denna portföljen som är huvudportföljen, där jag gör massor av justeringar hela tiden och sådär. Jag har belåning i båda de här två portföljerna. Men man kan väl säga så här att jag fick frågan häromdagen om vilken portfölj tror du kommer liksom ha högst avkastning. Jag tror frågan var på det sättet. Jag tror att min huvudportfölj kommer ha störst avkastning. För den har nämligen störst möjlighet till högst avkastning. Men det är också där den största risken finns. Så att därav att det svänger en hel del av den här portföljen. Men jag tror, eftersom jag har portföljen, så tror jag ändå att den kommer att lyckas i slutändan. Men resan dit är en berg- och dalbana. Men jag tror ändå att den kommer leda till den högsta avkastningen. Men det är inte säkert. Ett säkrare alternativ är min breda aktieportfölj. Den tror jag har, så att säga, en större chans att nå framgång. Dock inte lika stor framgång. Det är lite så, va? Det är ganska stor risk i min breda aktieportfölj också. Men
just bredden drar ner risken. Det vill säga om något av mina 30 innehav i den portföljen skulle misslyckas, så är det ju bara ett av 30 innehav. Det blir inte så stor smäll på den portföljen då. Den portföljen har genomsnitt, min breda aktieportfölj alltså, just nu när jag gör den här videon, en genomsnittlig storlek på innehavet är 45 000. Men sen skiljer det naturligtvis. Det finns både de innehaven som är mindre och de som är större. Men de flesta ligger någonstans mellan 30 och 50 000 kan man säga. Så finns det några som är lite mindre och så finns det ett par stycken som är lite större. Men de allra flesta ligger där mellan 30 och 50 000 kan man säga. Så det är en väldigt bred aktieportfölj och det är det som är själva poängen. Och ja, det är så den kommer fortsätta att vara. Min huvudportfölj då är ju betydligt mer aggressiv och nu har jag nyligen här tänkt mig att det beror på hur stor portföljen är och sådär, men i nuläget så drar jag ett nedre streck vid ungefär 100 000. Jag vill inte ha innehav i portföljen som är lägre än 100 000. Utan jag vill ha minst 100 000 i varje innehav som jag har. Har jag inte det, då är det mer lämpligt att välja det innehavet till min breda aktieportfölj istället. Så det är ungefär där jag drar gränsen och det är också för att det ska vara en tydlig skillnad mellan de här två portföljerna. En väldigt aggressiv högriskportfölj som jag pratar om här på kanalen med kraftig belåning jämfört då med en förvisso kraftig belåning även i min breda aktieportfölj, men där är bredden så att säga en motvikt till risken med belåning. Det är fortfarande hög risk, men inte alls lika hög risk som i den här portföljen. Skillnaden är ju att jag tar alltså mycket större risk per aktie, alltså per bolag som jag väljer att investera i min huvudportfölj. Skulle något gå fel med de här bolagen, alltså kraftigt fel, så blir det en kraftig smäll för portföljen. Men alltså i min breda aktieportfölj så blir det inte alls en sån kraftig smäll som jag var inne på tidigare om det är något bolag som totalt havererar. De två är mina så att säga viktigaste portföljer just av dess storlek då. Sen har jag även en USA-portfölj som jag väljer att investera i bolag som är noterade i USA. Och det är helt enkelt bara för att jag tycker att det är kul att äga amerikanska aktier och vara en del av den marknaden också. Sen har jag välgörenhetskapitalisten, fjärde portfölj. Jag ska säga att USA-portföljen har också belåning. Välgörenhetskapitalisten har ingen belåning. Den har en egen kanal här på YouTube också. Som är ett speciellt välgörenhetsprojekt kan man kalla det. Och det kan ni ju ta del av på den kanalen om ni känner för mer information om det. Så det är portfölj nummer 4, ingen belåning där. Portfölj nummer 5 och 6 har ingen belåning heller. Och det är två stycken experimentportföljer där jag är väldigt strikt med vilka regler som jag har kring om jag får köpa och sälja aktier eller inte. I stort sett så gör jag inga köp och sälj i de två portföljerna. Och varför har jag då sex olika portföljer? Ja, alltså själva min grundtanke är att dels tycker jag det är kul att investera på lite olika sätt, olika strategier och med olika inriktningar. Men det har också att göra med att jag vill sprida mina pengar åt olika håll. Att jag har tre obelånade portföljer, det är visserligen mina tre minsta portföljer. Men de kan ju trots allt växa till sig. Min tanke är inte att ha någon belåning på dem någon gång, utan de är obelånade. Det gör i sig att det blir en liten extra trygghet kring de portföljerna. Belåningen kan så att säga inte ställa till det på de portföljerna. Och jag har inte heller tänkt röra de tre mindre portföljerna, utan de är så att säga pengar som i mitt sätt att se det är låsta. Jag har alltså inte för avsikt att ta några pengar därifrån. Då får det bli någon slags ekonomisk kris i mitt liv för att jag ska röra de pengarna. Utan pengar tar jag ifrån USA-portföljen, privata portföljen och min huvudportfölj. När jag behöver pengar alltså. Så det,
Så det är två olika skäl kan man säga, grundskäl. Dels att jag vill investera på olika sätt. Jag tycker det är lite kul, experimentera, ha lite olika strategier, olika inriktningar på vilka typer av aktier jag väljer och geografisk placering och sådär. Och sen då att sprida pengarna åt olika håll. Och genom att sprida pengarna på olika håll så låter jag mig själv ta högre risk i min huvudportfölj, som jag pratar om på kanalen här. Så att alla de andra portföljerna kan man säga är en liten backup för huvudportföljen. Nu är ju både min privata breda portfölj och USA-portföljen har ju belåning också. Så de har ju så att säga en högre risknivå även de. Men det är likväl så att med olika portföljer så sprids riskerna på ett sätt. Och jag blandar inte ihop de här portföljerna med varandra. Det är just därför jag har olika portföljer, alltså olika konton alltså. För att de ska stå på egna ben. Och på det sättet så vågar jag då så att säga, eller tillåter mig själv rättare sagt, att ta en högre risk med framförallt den här portföljen. Där jag tillåter mig själv att vara mer aggressiv. Där jag tillåter mig själv att investera tungt i, som nu då till exempel när jag har valt att investera väldigt tungt i Hexatronic. Om jag säger så här, hade jag bara haft den här portföljen så hade inte den här portföljen sett ut så här. Då hade jag haft fler aktier i portföljen, en större spridning så att säga. Så att den här huvudportföljen ser ut som den gör, det är tack vare att jag har fem andra portföljer. Jag hoppas du hänger med på hur jag tänker. Men det räcker inte med de här sex portföljerna, utan det finns även andra saker i min ekonomiska tillvaro som jag, kan man säga, har som ett backup-system också. Och som jag inte heller tänker ta pengar ifrån, utan det är också såna här heliga pengar, om man säger så, som inte finns tillgängliga. Ja, de finns ju tillgängliga naturligtvis, men som jag tänker mig att där tar jag inga pengar ifrån. Det är dels ett fondsparande som jag sätter in 2 500 på varje månad. Sparar i 5-6 olika fonder. Kommer inte ihåg hur många det är faktiskt. I huvudsak teknikfonder, småbolagsfonder och en Indienfond också. Och där tänker jag fortsätta. Det är min grundtanke att sätta in 2 500 i månaden eller någonting sånt. Det behöver inte vara just 2 500, men det kan vara någonstans där 2 000-3 000. Och fortsätta med det i all evinnerlig tid. Som om de pengarna inte existerar. Så det är också en sån här backup-grej då. Jag har inte så mycket pengar där, men det fylls ändå på med 2 500 varje månad, så det växer ju trots allt hyfsat fort om man ser det på lite längre tidsperspektiv. Sen finns det även en portfölj till, och det är nämligen min sambos portfölj. Och den pratar jag ju sällan om, och det kommer jag inte prata om ofta nu heller, men jag nämner den i den här videon bara för att ge en komplett bild. För att min sambo och jag, vi har ju liksom våra pengar är ju gemensamma. Så att det spelar liksom ingen roll vems namn det står i. Alla pengar är så att säga våra. Men hennes portfölj som står i hennes namn är också helig. Den tar vi inte heller pengar ifrån. Så att säga. Och den har växt till sig. Jag kommer inte ihåg exakt, jag tror det var 2020 hon startade portföljen, men jag är lite osäker. Hon har inte alls samma aktieintresse som jag har, utan hon sitter inte och analyserar aktier eller på det sättet. Hon är intresserad av utvecklingen liksom, men inte så mycket mer än så. Sen så resonerar vi lite fram och tillbaka. Det är mest bara för att jag vill göra henne lite mer intresserad och sådär, som jag liksom uppmuntrar. Men hon följer ju däremot utvecklingen varje dag, och det var en poäng med att sätta den just i hennes namn för att hon skulle titta mer på aktiernas utveckling. Det blir lite mer personligt om man sätter det i sitt eget namn liksom. Så den portföljen startades där för några år sedan i alla fall. Och den är värd typ 300 000. Mina sex portföljer, alltså de som står i mitt namn, är värda en bit över 1 miljon
som jag har pratat om tidigare. Typ 1,2 miljoner eller något sånt där. Bara för att ge en bild, lägesbild just nu då. Det kommer ju såklart förändras, men just nu så ser det ut så. Och de aktierna som min sambo har i sin portfölj, de är förvisso delvis såklart aktier som jag också äger i mina portföljer. Det vore ju konstigt annars. De som jag tror mest på har ju såklart påverkat även den portföljen som hon har. Men vi har också medvetet sett till så att hon har valt aktier som jag inte har valt. Av olika anledningar. Men det är också en spridningstanke med det. Att sprida pengarna på flera olika aktier helt enkelt. Och totalt sett i de här 7 portföljerna plus fondsparandet så finns det ju naturligtvis en oerhört stor spridning. Vi äger ju en massa olika aktier. Det rör sig säkert om 50 olika aktier eller någonting sånt. Plus då fondsparande i 5-6 olika fonder. Det gör ju att spridningen blir ju rätt stor då alltså. Jag ska tillägga att hon har faktiskt belåning i sin portfölj också. Dock inte så aggressiv belåning. Utan bara en liten mindre belåning som är mer under kontroll. Hon råkar inte ut för överbelåning i den mängden som jag råkar ut för. Jag pressar ju portföljerna väldigt mycket, medan hennes portfölj inte är pressad. Jag tror faktiskt inte att hon har råkat ut för överbelåning någon gång i sin portfölj, om jag nu tänker efter. Jag har väl varit nära någon gång, men då har det vänt uppåt sen, så att då har det löst sig. Så att hon har inte så hög belåning alltså i sin portfölj som jag har i mina. Men det har också att göra med att hon inte är aktiv på samma sätt som jag är. Hennes portfölj är liksom ett samspel mellan henne och mig kan man säga. Hon köper och säljer vanligtvis ingenting utan att ha diskuterat saken med mig då. För hon vill ha min syn på saker och ting helt enkelt. Men där är alltså läget. Så att man kan säga alltså, totalt sett 7 olika aktieportföljer plus ett fondsparande. Där ligger det alltså. Sen kan jag tillägga att våra barn som är i 20-årsåldern och som fortfarande bor hemma, de har en varsin aktieportfölj som vi har gett dem 50 000 var för att så att säga skapa ett litet intresse och förståelse i alla fall för aktiemarknaden. Men det är ju deras pengar, så det har inte med så att säga vår ekonomi att göra. Så där är liksom den totala bilden över liksom aktier och aktiemarknaden, hur våra pengar är spridna så att säga. Men och jag kan ju säga värdet på alla portföljerna också förresten, så att inte någon sitter och undrar över det. Vad gäller huvudportföljen och privata portföljen så ligger de ungefär på 400-500 000 vardera just nu alltså. Det där kan ju ändras. Huvudportföljen kan svänga med 100 000 på en dag, så att den ändrar sig väldigt, väldigt mycket. Men någonstans just nu alltså, 400-500 000 per portfölj där alltså, med huvudportföljen och med privata portfölj. Och sen tittar vi på USA-portföljen så ligger den på typ 130-140 000. Och då snackar jag eget kapital alltså. Inte total investering, utan eget kapital. Exklusive belåning alltså. Välgörenhetskapitalisten, drygt 70. Och sen har vi 2 stycken experimentportföljer som vardera ligger på runt 30-40 000. Fondsparandet kommer jag inte riktigt ihåg, men det är inte särskilt högt. Jag har bara hållit igång det fondsparandet. Det är bara... Ja. Det är inga höga summor. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Jag tittar inte på det särskilt ofta. Men själva grejen är i alla fall, det viktiga är där att jag sätter in 2 500 i månaden. Och har tanken att jag ska fortsätta göra det under så lång tid som det bara går. Så det kommer växa till sig i alla fall. För varje månad som går så blir fondsparandet lite större än vad det var månaden innan. Så att det är en bra backup det också. Men det räcker ju inte med de här 6 portföljerna plus fondsparandet plus min sambos portfölj. Utan sen har vi ju faktiskt ett annat sparande också.
Och det var det som jag tänkte gå in på, för det har jag aldrig pratat om förut. För att jag har pratat om att jag har väldigt höga utgifter, och det är helt sant. Jag behöver 40-50 tusen i månaden. Det är liksom en vansinnig summa, men så är det. Men en del av de här pengarna går åt till att amortera på vårt huslån. Och amortera på sitt huslån, alltså minska lånet, som amortering betyder. Det innebär ju att det är ett indirekt sparande, kan man säga. Värdet på huset består, men skulden minskar. Det innebär att en allt större del av huset blir vårt, och en allt mindre del av huset blir bankens. Så att en del av de här utgifterna är ju alltså ingen utgift alltså, utan det är ju egentligen ett sparande. Och det är ju en hyfsat ansenlig summa varje månad. Nu tänker jag inte gå in på prata om hela vår privatekonomi här på YouTube, men det är liksom det är det upplägget vi har valt, att amortera ganska mycket på huslånet. Huslånet är dock det enda lånet vi har. Vi har inga andra lån, och det är också en prioritering vi har gjort genom åren. Att vi så att säga inte har några andra lån. Vi har haft andra lån, men vi har inte det nu. Utan vi har endast huslånet, som vi då amorterar ganska mycket på. Tanken är att vi ska ha någon skuld på huset när vi sen så småningom är pensionärer. Det är typ den grova planen. Och inga andra skulder heller, och det har vi inte nu. Och har ingen plan på att ta några andra skulder heller. Köper vi en ny bil eller ny motorcykel eller någonting annat, som jag är ganska galen i att göra, så är det kontantbetalning liksom, som vi då löser sådana saker med. Och på tal om fordon då, vi äger 5 bilar, 2 motorcyklar och 4 mopeder. Så det är jättemycket fordon här i vårt hushåll, och de värdet på de här är lite svårt kanske att uppskatta, men kanske 700-900 tusen, någonting sånt. Och det finns liksom inga lån på dem, och det är ju också någon slags väldigt avlägsen trygghet, om man säger så. Jag har ju ingen plan på att vi ska sälja någonting av detta. Det finns ingen sån plan alls. Men i ett riktigt extremt negativt scenario så finns det tillgångar att plocka pengar ifrån, utöver då våra olika aktieportföljer, fondsparande. Så finns då även en fordonspack att i värsta fall alltså ta pengar ifrån, om det då skulle behövas. Och då finns det liksom inga skulder kopplade till dem, utan skulle vi sälja något fordon så får vi alla de pengarna till oss. Och det är också liksom en plan som finns med som en liksom bortre säkerhetsåtgärd, eller vad man ska kalla det. Och sen är ju givetvis huset värt mer än vad vi har lån på det också, för den delen. Vårt hus har ökat med cirka, ja, vad blir det? Cirka 300% på de 20 åren som vi har bott i det. Så det är ett gäng miljoner, kan man ju säga, som också ger en slags ökad trygghet. Dock, självklart, vi har ju ingen plan på att vi ska flytta ifrån huset. Men det gör ingenting att det finns liksom trygghet även på det sättet då. Så där har vi det, ungefär. Jag vill alltså, syftet med den här videon, det är liksom att skapa någon slags övergripande bild kring hur alltså vilka ekonomiska medel vi har att tillgå i vårt hushåll, för det styr hur jag väljer att investera. Det styr alltså vilken risk som jag är beredd att ta i mina investeringar. Hade vi haft betydligt färre tillgångar eller mer lån eller någonting sånt, så hade det ju påverkat hur jag hade valt att investera. Då hade jag troligtvis varit mindre riskbenägen än vad jag är nu. Problemet med att sänka risken, det är att man också sänker möjligheterna. Och ett absolut måste för mig när det gäller att överhuvudtaget leva,
det är att ha möjligheter. Det gäller aktier också och det gäller i alla andra sammanhang. Jag måste ha möjligheter i mitt liv. Jag kan liksom inte gå omkring i en Svensson-tröja resten av livet. Det funkar inte för mig. Då är mitt liv helt meningslöst. Jag måste ha möjligheter att kunna prestera saker som är utanför Svensson-overallen. Så har det alltid varit. Och det är så jag har, så att säga, format mitt liv till att vara. Så att för mig så är det liksom ett måste att ta risk. Jag kan inte leva utan risk. Det är som en bergsklättrare som helt plötsligt ska sluta klättra i berg. Det funkar inte. En bergsklättrare vill ju klättra i berg. Eller köra motorcykel. Varför ska man sluta göra det om det är det man vill allra mest i livet? Nu råkar jag gilla både motorcykelkörning och att ta risk på aktiemarknaden, så att jag är lite, ja, jag är lite farligt ute. Men jag måste ha det i mitt liv. Det funkar inte för mig att vara en Svensson. Det funkar inte för mig att dricka mellanmjölk. Det är liksom inte grejen, alltså. Det är, och jag säger, det är inget fel att välja en betydligt lugnare modell, alltså. Jag säger inte alls det. Det är bara det att det är fel för mig att välja en sån väg. Det funkar inte. Jag skulle bli deprimerad. Jag kanske till och med skulle ta mitt liv om jag skulle liksom leva på det sättet. För det skulle bli så otroligt innehållslöst och meningslöst för mig. Så att det är liksom inte aktuellt. Och nu kanske du tycker att jag är lite drastisk när jag säger att jag skulle ta mitt liv. Men har du tittat på min andra kanal, Aktuella reflektioner, så vet du att jag inte skämtar. Där pratar jag om det i en video till exempel. Så det här är liksom ett absolut måste för mig. Jag måste ta risk. Det funkar inte att leva lagom. Lagom är inte vägen för mig. Men för att kunna ta risk och för att kunna se att det finns en framtid på något sätt, så måste jag ju på något sätt motverka, jag måste ha någon slags motvikt till risktagandet. Så att jag liksom inte schabblar bort alla pengarna på nolltid. För det är ju risken, naturligtvis, om man tar hög risk, att så kan det bli. Så att därför måste jag, för jag vill ju inte att det ska bli så. Jag vill ju att jag ska kunna hålla på med det här länge. Kunna ta risk länge. Jag är beroende av att ta risk. Då måste jag ha några pengar att kunna ta risk med. Så därför måste jag, så att säga, skapa motvikter. Men ändå se att möjligheterna består. Och det är därför som vi har i vårt hushåll här, min sambo och jag, totalt 7 olika aktieportföljer. 6 i mitt namn, 1 i hennes namn. Ett fondsparande, inga lån utöver huslånet och tillgångar som går att realisera, det vill säga sälja, i värsta fall alltså. Och det finns ju absolut ingen plan för det, men det är en säkerhet som ligger, så att säga, bakom, långt borta, med fordonen till exempel, med fondsparandet, med de olika aktieportföljerna som inte har någon belåning. Och att det finns många olika aktieportföljer överhuvudtaget där vi har spridit våra pengar. Det finns helt enkelt möjligheter för oss. Det finns tillgångar att ta pengar ifrån om det skulle gå riktigt illa. Planen är naturligtvis inte att det ska gå illa. Men om, man kan aldrig vara helt säker, framförallt inte på aktiemarknaden. Så för att jag ska kunna må bra av att ta risk, så måste jag ha någon slags känsla av trygghet och säkerhet som en motvikt mot att jag tar risk. Och känner jag att jag har tillräcklig trygghet och säkerhet, ja, då kan jag också öka risken på de portföljerna där risken, så att säga, finns med i bilden. Och ett sätt till exempel som då har gjort att jag på senare tid har ökat risken på ett sätt i min huvudportfölj, där jag har låtit ett innehav nästan, nu är det snart uppe i 50% av portföljens värde, vilket jag inte trodde för något år sedan att jag skulle ha något innehav som skulle sticka ut på det sättet.
Grundanledningen är för att jag är väldigt övertygad om det innehavets framtid, det vill säga Hexatronic. Men säker är jag naturligtvis inte. Det kan man inte inbilla sig. Det är ingen som är säker. Så att lite ödmjuk är aktieanalytiken inför sina egna placeringar. Säker är jag inte, som jag ofta påtalar. Men däremot är jag övertygad. Och då vill jag ta den här chansen som uppstår med Hexatronic. För jag tycker att det är ett unikt case som jag har talat om i tidigare videos. Men en av anledningarna till att jag också då kan tänka mig att ta den ökade risken, det är inte bara för att det är ett unikt case. Utan det är också för att mina intäkter på senare tid har ökat rätt kraftigt vad gäller mina YouTube-kanaler. Eller ja, det är bara den här kanalen som drar in pengar i nuläget. Men det kan komma fler så småningom. Vilket fast med så har den här YouTube-kanalen dragit in mer pengar på senare tid. Kanalen växer, fler tittar på den. Det är i sig en ökad trygghet. Högre intäkter från den här kanalen och eventuellt fler kanaler i framtiden gör också att jag är beredd att öka risken i andra änden. Det vill säga i det här fallet då i min huvudportfölj och vad gäller mitt Hexatronic-innehav. Och det är det som är poängen med den här videon, att förklara att det handlar inte bara om att jag är fullständigt galen och tar helt sjuka risker, utan det finns en liksom en allting är väldigt genomtänkt, om jag säger så. Det är ingenting som ploppar upp och att jag gör det ena den ena dagen och gör någonting annat den andra dagen liksom, utan allt som jag gör är genomtänkt. Och med den här videon så vill jag på något sätt bara förklara hur upplägget ser ut liksom bakom kulisserna, eller man ska säga det, för att förhoppningsvis ge dig en bättre bild av varför jag kan tänka mig att ta den typen av risk som jag tar. Det betyder inte att du ska tycka att jag gör korrekta saker. Det är inte det jag är ute efter. Jag är bara ute efter att du som tittare ska ha en möjlighet att förstå hur jag tänker och vad det är som ligger till grund för mina beslut. Och att det finns liksom mer pengar spridda åt lite olika håll och kanter som gör att jag vågar ta hög risk i vissa avseenden i min huvudportfölj då. Så jag hoppas den här videon har gett en bredare förklaring till det, en mer övergripande bild. Och att det också visar att det är inte bara risk till 100%, utan det finns också lite säkerheter bakom kulisserna. Men som sagt, i grund och botten så är det helt nödvändigt för mig att ta risk. Mycket risk. För det innebär möjligheter. Och det är möjligheterna som jag måste ha i mitt liv. Annars är det meningslöst för mig alltså. Där har vi det. Jag avslutar nu. Tack för intresset. Vill du, så ses vi igen.